Vid höstens grävning så har vi lagt schaktet på en yta där det fanns en djup anomali på LIDAR-skanningen. Och vi misstänkte att det kunde vara en brunn. Och sen är det också så att det ligger en till husgrund där som ser ut att vara medeltid. Så att det var det vi skulle undersöka och se om det är så att vi har en yngre fas i den här borgen också som i Eketorp. Så i år har vi hittat först ett brandlager som låg över hela huset. Det var så att vi såg husgrunden, men ovanpå så var det ett lager med sjöbränd sten, alltså sten som hade blivit eldpåverkad, och en massa sot och kol. Och när vi tog bort det, då hittade vi en stor härdgrop som ligger i mitten av huset. Men den ligger fortfarande lite fel för att kanske tillhöra husets användning, utan i så fall kanske snarare medeltid. Men det vet vi inte riktigt än, utan då måste vi först kolla våra dateringar som kommer senare. Och vi har också hittat en större kokgrop som vi också tror är senare, för den går nämligen in i husväggen. När vi sen tog bort dem och gick ner under det så har vi då fått fram husväggarna, och de är inte medeltid utan de tillhör samma period som det hus som vi undersökte i våras, det vill säga vi tror folkvandringstid. Vi väntar fortfarande på dateringarna. Och vi har även hittat olika typer av fynd som är kopplade till medeltid fast i ploglagret. Och vi har även hittat fynd från blandade perioder. Mycket är från folkvandringstid som ligger både innanför och utanför husgrunden. När vi hade tagit bort mycket av det här skärstenslaget och när vi kom lite längre ner på brukningslaget i huset så såg vi att i den ena schackkanten så stack det ut en sten som hade en väldigt fin och slät skålad yta. Och det visade sig vara en malsten. Och den försökte vi få ut ur schackkanten, och då hittade vi faktiskt en till malsten som låg upp och ner intill den andra. Och båda de här malstenarna har blivit eldpåverkade och nedlagda i huset. När vi hade tagit bort det lager som vi tolkar som brukningslager, alltså det som man har gått på i huset och även ute på gatan utanför gaven, så kom det ett stenlager. Och för att kunna undersöka vad det stenlagret var för någonting var vi tvungna att ta bort gaven på huset. Och i det här stenlagret så kom det brända ben och gravfynd från en kvinnograv som vi daterar till äldre romersk järnålder utifrån vad det fanns för någonting i graven. Och det är bland annat en krumkniv som är en järnkniv som just hittas i den här typen av gravar från den perioden, och just kvinnogravar. Och även ett rämmändesbeslag och en pärla och lite andra bronsföremål. Och det intressanta med detta är att Borbyborg ligger ju på ett gravfält som sträcker sig längs med hela det här höjdpartiet. Men att det ligger en grav precis under huset, det var ju någonting som vi inte sådär kanske direkt hade hoppats på, ska man säga. Men det var ju ren tur egentligen att det också fanns med i det här schaktet som vi har lagt här i år. Och att man då har byggt huset rakt ovanpå den här graven, det är ju också rätt intressant. Så att det är inte oväntat att det kom en grav, men vi kanske inte var beredda på att det skulle ligga just inom den här ytan. Så det blir spännande att göra analyser på. Andra fynd som vi har hittat vid den här undersökningen, det är faktiskt en liten dräktnål i brons som kom i väggen där vi har hittat en ingång till huset. Och den var väldigt fin, väldigt bra bevarad. Och vi har även en fibula, men den ligger utanför på gatan. Det är spänne som man sätter ihop kläderna med. Och sen har vi hittat en del keramik, men inga hela krukor, utan det är delar av keramik som man tänker sig att man har slängt ut saker utanför på gatan och som sedan har trampat sönder. Och det är tillsammans med stora mängder av djurben, och vi har både fiskben, koben, får och get. Och sen får vi se vad den osteologiska analysen säger, om det är så att vi kanske har andra djur också bland de här djurbenen. För vi har ett rätt stort material att analysera. Så det blir väldigt kul att se vad experterna säger längre fram. Sammantaget kan man ju säga att årets undersökningar har ju visat att det finns aktivitet i Borbyborg under flera perioder. Både under medeltid,
Inte några hus som vi har kunnat se, men däremot har man ju varit på platsen på grund av alla de här plogfynden med olika bronsföremål och spännen och så vidare. Men även den här kokgruppen och då möjligen den här stora härden. Man har ju varit här under folkvandringstid också och byggt de här husen. Men sen har vi också den tidiga fasen med gravarna som vi också har lyckats att få mer material från. Och det är ju väldigt intressant att vi har spår från olika faser i flera borgar på Öland. Som sagt, både i Eketorp har vi ju Eketorp 3 som är medeltida, men även i Groborg så har vi också spår av medeltida aktiviteter. Och även i Triberga så finns det ju medeltida lämningar. Så att det här är ju någonting som vi får se om vi ser i fler borgar längre fram i det här projektet. Nu är vi ju inne på de sista dagarna på höstens undersökning och nu mot slutet så är det ju så att vi har ju samlat in mängder med material för analyser, både från vårens undersökningar men även nu från höstens undersökningar. Och de här proverna, det är jordprover som vi tar i stolphål i de här groparna, under husväggarna, emellan stenarna där vi kan se att man har haft som ett stenlagt golv i vissa delar av huset. Och allt det här materialet ska nu tas upp till forskningslaboratoriet i Stockholm där det ska genomgå analyser av olika slag så att vi ska kunna få fram kanske vad man har ätit på platsen, vad vi har för datering på de olika lämningarna i huset, men även vad det är då för typ av djur de här benen kommer ifrån. Och sen även så tittar vi på olika typer av fetter, till exempel fettsyra som är kvar på keramiken möjligen. Så nu kommer det mest spännande jobbet egentligen när vi ska försöka sammanfatta de här 2 undersökningarna och få fram svar på de här analyserna. För det gör ju en väldigt stor skillnad på det vi har sett i fält och vad vi sen ser för resultat efteråt. Så att fortsättning följer och vi får se vad det blir för resultat från årets undersökningar i Borrbyborg.